det är klart att man kanske känner att nej, men jag ska ändå bli dö snart, så då kan jag lika gärna gå ut. Men jag tror inte de vill dö på det sättet. Han var ju faktiskt en ganska frisk farbror. Men så började han få feber och sen så mådde han inget bra. Så att min syster åkte med honom till vårt närsjukhus. Och då hade han lunginflammation. Men jag var inte så himla orolig för pappa. Han var stark. Så att jag tänkte mest att ja, men var bra att han är på sjukhus då i alla fall. Så kan de se efter honom. Men det gick jättefort. Från att jag åkte in till sjukhuset onsdag kväll så var han död på måndagen. Blir man sjuk så dör man ganska ensam. Det är ingen som kan sitta med en. Inte personalen kanske heller. Och dessutom att man liksom dör av syrebrist sakta men säkert. Jag vet inte, men jag kan tänka mig att det är ett ganska ångestfullt sätt att dö. Det gäller jag inte tänka på det. Om jag ska veta. Gammal. Kall och hård och konstig. Jag vet inte vad som har hänt med den. Morfars begravning kan bli väldigt snart. Jättesnart, för att det heter att man balsamerar kroppen. Och det gör man inte när någon har corona, förmodligen. Då måste man begrava den människan fort. Det är choklad. Det här kommer ta ett tag och stenar. Vi ska fylla dem där. Med vit chokladmousse faktiskt.
Man kanske kan ta så här lufttork och bara... Men härlig brun rosa. Mm. Och sen rosa. Jag tror att nästa så här konstiga fester. Oj, men det ser ut som det är regn på gång. Ja. Ska vi gå och burk? Jag kan fortsätta. Annars så blir det burk då, men det får ingen. Det är väldigt fin. Mm, en plastpåse ligger där i sitt. Men vänta, vinters kommer ju hem. Vi måste veta tills vi inte kommer hem imorgon. Jättefort. Pappa ringde till mig. Han hade en speciell humor och ringde så här på kvällen. Ja, nu har jag fått min dödsdom. Vi, klart, vi träffar inte pappa så mycket så. Vi sa, nej, men jag hade egentligen tänkt åka in med pappa till nära akuten. Vi kände så här, men känner mig lite varm i ansiktet, men jag gör inte det. Men pappa själv hade varit och handlat sushi och köpt en liten väska till sina nya bollklot som han fick på hans 80-årsdag. Ja, James Potter, finns det en idé? Jag tror att det är min pappa. Ja, ah, hans pappa. Han gillar jag. Eller honom gillar jag. Jag har sett Lille Potter. De är jättesnygga. Finns det? Mm. Då borde James Potter finnas. Kan inte du berätta lite, hur har det varit att vara i sin här karantän? Kul. Spela Minecraft hela dagen, typ 4 timmar sträck. Men hur går det med skolan då? Jag har nästan inte gjort någonting. Ingenting? Nästan. Saknar du kompisarna? Ja, fast jag saknar inte skolan. Men har du kunnat träffa kompisarna ändå? Ja, ute. Ute? Vad har ni gjort då när ni har varit ute? Cyklat. Oj! Vem ska det? Jag har en tinerska, en liten ung tjej som Kajsa liksom. Okej, okay, men då ska du... Kajsa Stina Åkerström. Ja, lite ljus. Ja, det är lätt, lite tunt. Boken om morfar... Nej! Hallå. Hjälp här. Hallå, ska vi se vad det är? Hon sa till mig att hon var sjuk och sen berättade hon för mig när hon satt i karantän. Att hennes morfar hade blivit smittad och att de hade sitta i karantän. Hur känns det när det blivit så då, med morfar och allting? Jobbigt. Men jag kan inte göra någonting åt det. När pappa gick bort så fick inte vi fyra systrar träffa varandra i och med att vi alla var i karantän. Då var ju vi friska vad vi trodde. Så att nej, men nu ska vi inte träffa någon, vi ska inte träffa varandra. Så det var ju fruktansvärt sorgligt. Och pappa gått bort och jag får inte vara med mina systrar. Man får inte krama någon, man får inte... Och sen är det mycket det att man fick inte klä på pappa några fina kläder. Han var själv jättenoga med att mamma som dog för 3,5 år sedan skulle vara jättefint klädd och skönt och kudde, täcke, hennes kläder som hon tyckte om och var fin i. Han själv fick ingenting. Och sen så, när det väl... kommer till begravningen. Nej, då får man inte vara mer än 50 pers. Pappa hade ett enormt stort umgänge. När pappa levde så berättade han mycket. Men man kommer inte riktigt ihåg det. Och jag frågade pappa många, många gånger. Att, snälla, du kan skriva ner allt det här. Alla de här personerna, allt ni gjorde. Hur det var
och var barn i stan och hur det var förut. För han berättade på ett underbart sätt och det kommer vi aldrig få höra igen. Det är liksom... kan nästan bli förbannad när man ser folk inte håller avstånd eller sitter och hänger jättenära eller äldre som fortfarande är ute och handlar. Och det jag skulle vilja säga till dem som är äldre nu som inte har gått bort är att berätta för era barn hur ni vill ha det. Berätta hur allt ska gå till sen, för det är inte så många som vet. Man inser att det är ingen rolig sjukdom och man dör väldigt ensam. Ingen vill dö i det här. Så att det känns väldigt slappt, men själv har man verkligen fått en tanke att det är på riktigt. Det är ett virus som dödar. Jag hade ju inte ens tänkt att min pappa skulle dö. Att man faktiskt inte kommer kunna ha en begravning som man vill. Att man inte kan ha någon minnesstund. Att man planerar en begravning i karantän. Det är såklart att det är ingen som vill ha det så här. Det är därför jag känner att det är jätteviktigt att människor vet det. Så att man faktiskt skyddar dem som är gamla. Att de faktiskt stannar hemma. Och att man håller mycket kontakt med dem. För annars tror jag att det är svårt att stå ut och vara ensam hemma. Om man är gammal. Mina anhöriga, jag kommer inte kunna ordna en bra begravning. Jag kommer inte bli balsamerad. Jag kommer inte kunna ha på mig mina fina kläder. Mina anhöriga kommer bli tvungna att ordna allting via Skype. Mina anhöriga kan inte göra det värdigt och fint. Om det är liksom det man väljer istället mellan, så kanske det blir skillnad.